Besara är först på den bollen. Besara! Och Örebro får den första heta möjligheten. Nahir Besara, som är lagets främste målskytt den här säsongen. Boll får yta. Prövar. Bra räddning av Linnér. Bra läst av Gerzic, som sen avancerade. Johansson. Det är Obasi, och då är det 1-0 för AIK. I den 30:e matchminuten, Chinedu Obasi. Femte målet den här säsongen ifrån Obasi. Som skickligt löpte in på den där ytan och stötte dit matchens första mål. Fint förarbete med passningen där från Nils-Erik Johansson. Obasi har ju tajmingen i löpningen och kommer först. Ishizaki. Obasi där, och här kommer 2-0! Och då är det Stefanelli som är målskytt. Det har inte gått mer än en minut mellan de båda målen när AIK ökar på till 2-0. Och Stefanelli, målskytt nummer 2 för gästerna. Lagets ledande målskytt. 9:e fullträffen den här säsongen för argentinaren. Och Stefan Ishizaki stod den här gången för ett fint förarbete och framspelningen. Den bollen går förbi Obasi. Men Stefanelli är ju väl positionerad. Besara vinner boll. Har med sig Igbana Nike. Nahid Besara. Och Linnér gör ju en fin räddning. Besara kan inte heller den här gången överlista Oscar Linnér. Skickligt utav AIK-målvakten. Sundsvall ökar på till 3-0 mot Göteborg. Rogic. Och det kommer reduceringen, 1-2! Och det är Igbana Nike som håller sig framme. Och Rogic står för framspelningen. Och där är Kennedy Igbana Nike. Mortensson fram till Igbana Nike. Rogic! Nyholm som täcker det skott, och så Igbana Nike i nästa läge. Ajas. Där är Lorentzon, och det är ett bra läge för Besara. Han hade ju fina möjligheter i den första halvleken. Här kommer ett gyllene läge för en kvittering.